Så bjóðum við velkomin til FSF Varpi, hesa fyrir samband við 24. umferð og í betri deildinni tja mannum og allir Disney vera sunnudaginn 13. september og það vera allir klokkan 3 og Disney í epistreimur mótur HP, NSU í mótur 0-7 vestur, KU í mótur AP, Vuchingur í mótur B6-2 og så det Súringarnir som teka í mótur Skala. Og það vera altså í farna umferði að HAPU bleið fyrjarmeistari. Så við fyrir út að leita eftir einum flærfaldun fyrjarmeistara og velið fall á Hall Danielsen fyrfaldun fyrjarmeistara í HAPU. Velkommen til. Takk fyrir það. Hallur, í dag fastu kannski lúdur sem það mæra við handbolt, men hvordan við HAPU og kappingararnun í árið þú fyllt vel við inn og meistar hætti hefði hóða sig að koma heim með stóðan stúli? Ja, jag har faktiskt fyllt bättre vi gör än jag gjort med mängd kvar. Och det har vi sett när jag gör vid att gå gångna. Och det har vi sett när jag gör vid att det har vi stått lärare. Ja, det har vi stått lärare vid fotboll. Det har vi spalt anmäldiga väl i år. Och det har haft ett gott koncept. Och är en kappen som har hört om man har arbetat väldigt härskt för dig. Så det har investerat när jag kommer här till som det har kommit nu. Och det är otroligt glädjligt och stått lärare som har gjort. Kvad det vi har snabbt in någon helt till som ger till att här med Tullia kvar fast som affär tjej som förklara att vinna ett match där ett långt tryck ändå för. Ja, det första är det här där vi otroligt häpna vi tog vänjer där valt. Där finns en otroligt goda vänjer i hemma. Så har där vi öliga häpna vi tar mot utlänning någon som där finns in. Bei Lassi i vägen och Ryssland där ja och Amine har vi otroliga goda. Och så här var alla tar unga HP-arna som är i Linnon och tar inkro för ska fotbollsspelare som kanske inte har sån upprund i HP isne mets och är har finns ju jocken blod jar. Vi kunde inte komma undan om toppskjutan utdelarna och jag hade isne att en likare som Basta Vartum över spalt här framme ur. Och ja, som helst har HB ett öliga gott linje. Alla spelare spelar väl. Och HB är stärkt och ödlom plåts under torr första sådär kvar där kommer styrka sig. Sammanlagt har det finns det rikka där att träna härst och där har lagt en goda plan. Och där har goda spelare och allt i allt är det här resulterat i att det här blir klart bäst i år. Är det några touchpunkt i år här du kan minnas att du lukar som börjar huxa? Okej, det här blir till att du öllig när du refererar till första omfär 3-0 till KU i Gundadal i Moder HP. Det här var det e-passan till ungen utan folk som alltså bara alltid halta HP för att vinna som klarar att rakna sig till att HP för att bli förra match där 3-0 omfär. Ja, jag minns gott att här tappt 3-0 mot HP. Jag sa i kjoldisten, men ta blev man sin sådana skuffar om man också säger att nu är så dåra. Men så begynte jeg å vinne spekulene, og vi er en mål her og en mål her. Og da er man så for til klagsukker, at han hadde tapt første distan 0-sukker mot en så i Gundadale. For til klagsukker og spaltet han distan, som personlig alltid den beste distan i nærgrunnen jeg ser at tapet i spalt. Jeg vil aldri kjenne jeg har lyknet. Det har vært helt oalmyndelig å gå over klagsuk. Og ta hukse i at hette kan nästan inte kiksa. Så hvis vi kunde ha haft den nivån och kunde vara så fokuserade i en så avgörande dist och ha varit häpnen som ska till till klackningar kunde jag skåra mot en danna så ta alltid att de allra flesta blir rättliga jäli och optimistisk till alltid, tror jag säga. Hallur tar jag här och där, förfallet förra mästare, 8-5 och så är jag 3-3, 1-2-3 och 2-3 och 4 är det väl. Som fotbollsspelare Kjolver och just när mästaren, vad minns du från till mästaren? Vet man det i hopp, någon tullja, man vill föra mästare och kvävet att de går och söver någon ion från 8-5? Ja, jag vill säga att det var nog goar, jag spelade fotboll, det var nog goar nu någon. Det viktigaste är att man inte berättar dagliga trumrummet, man kommer i ungdomsrummet och allt det här som är otroligt stortligt och gövande, det var stortliga personligheter man spelade fotboll som vi. 8-5 är ett lycknad jag är som det som vi vill göra i HP vid Ion. Det kommer en, som vi pratar att säga, en svärker i Rumänien ända vi in. Och jag minns att i februar månad och i 8-5 tar runder vid 20 km 5-4 vikna. Alla februar månad. Tror jag för det som vi kallar dela rutorna. Och jag tycker vi att, alltså,
Til ingen ivi om man kan sikkert komme i gåan form og på en fornuftigere måte enn det. Men det rikker jeg i alle fall. Vi var i Øyland Ekbetre 4 i en hinlinje, og vi vunnet en rymlig sandførende til året. Det var bare 18 dyster til året, men vi vunnet rymlig sandførende fargemesskap til året. Vi hadde en godt liv, og vi var i Øyland vel 4. Så gänga några år i om man plankar sig den gången jag han lägger en grätts här och i om den exciterar och kvarfall när kunna ta med någon men så kommer VP mittlen och Kajer mittlen och kanske på det värre än för tick om på 60 då kommer mittlen så räcker HP efter en god lag runt oss lät hur jag tror jag för på slä då det förra matchen kom in så att han tror någon. Ja, alltså är det efter alltså Nigel Vance tar hade vi ditt gott år. 2000 var vi öliga tatt på på mästar och faktiskt Lars Gardner borste nästa statist. Och i 2001 ja ta var vi ditt öliga ni här helt där. Och 2002 var så senast år i Ion hade så sände det hus i stage någon. Vi blev så varje mästare till året. Det var ett öliga gott år. Jag minns Jans Jakobsen och Karl Nilsen kom in och tog över. 2003 var det Frank Skutte som kom hem och vi vann 2004 till oss det året det har uppfyllt 100 år har vunnit vid ja, Bay Atlantic Cup så var det en distrum av de utländska mästaren som det spalte runt hemma inte och vi vann Stebergabysen och mästerskap vid Heina Fernandes som vänjare. Jag vill ta och säga och som tog Roy Lusen in då att Ion Galgao han lärde ju också att spela fotboll. Han var otroliga krävande vänjare och han var olja donalier. Han fick också att ja vi har väl ofta sagt att mästerskapen som kom ju 2004 80 hans i stora likelodoi det som hände då han för ut och är kom in var att hinner då det ganska bättre än Ion att skapa truna och få att här fram som Ion faktiskt är lärst åkon så det var tre goar här på ett och så han 2005 mundade vi vunnit och fjärde mästerskap tar var vi rättliga spelare vi hade faktiskt inte några folk och jag minns Oni Arki gjorde comeback här till jag vet manglade en allbara och Jakob Borg som var kanske också en stor spelare han var Mairo men skatter en stor par stora någon och jag minns det jag gjorde distmop 6 då ta spaltan faktiskt och jag lutte Johannes Johansson var där vid på samma att där är några skier och såna vi var rätt tunnor men det var lika vi har hållat det hemta i sin kjolt om 60 hej och otroligt gott lit ända så vi upp 60 blev mästare och jag nu tappade ju HB så stäbba från alla mot 60 vi i samband skriva i också in jag bulletin på Facebook så HB nämligen om att det vi kostar att tar man är i tar man kommer att vinna så är en av prisen man måste betala att man nästan kommer att uppleva att jag tappar i så stäbbligt och i 2005 då var så öppen att det hette i bulten ni till alla mörskare som jaunda i så är det att 60 blir färja mästare i hälsan en bit. Jag tar i tönnes värld om sig det Claude Journey att det var min syster distro i bästa delten och det var 20 mål så tönnes värld om sig vid mjattan och alla gå och tog. Det var raskare att få in men du stäcker ganska 20 mål för sent. Det var när jag kom till. Men nej, att man vinner om man täpper och till att finnas. Kvart den största rättare minnen då? Skuffelse tar man täper är det tar ofta länka tog i att jag kom iver, jag vill säga att jag kom iver allt det som jag vill uppleva och vid togene så vill jag mästarskapen och ta god tingene, det vill jag fylla mer och mer, men jag vill så säga att det som fyller mest, det är vinnarlöjne och det är kämpte och det som man har haft samma vid några månader och i en omklädningsrum till det som fyller mest. Det är det som man minns bäst och till det som är mest givande, vill säga. Udea, ja, jag spurte Arne kvart och gärst och jag hoppas han band och jag har typ på samtrum att det syns att allt Mullimans roll la likelot och häver det gitt i de flesta jag har tagit kämt till fel och till Mullimans lär vi utrott i förrjo men kvart gärst du Udea och kanske ens kvart gär avbjörningar särskilt runt om till dömes handboll eller inte kölja längre från fotboll nu? Nej, alltså jag tar i Jag fick familj och sådana här, så fick jag två tjänster, tar för att spela handboll och jag har själv spelat handboll. Jag kom ju grundligen för att jag tog in att man spelade handboll om vetren och fotboll om sommaren och jag har ju upplevt att jag spelat distru, i en två år spelat distru bästa delen i Bay och i fotboll till handboll, ofta samma dag och sådana här. Så gammal är det ju, hårdast allt. Men så kom jag att arbeta sin handboll och blev aktiv i Lavischen och i H1-4 handbollsfällan i Höjvuk, som Byggve jag kom från. Och härifrån Jack Lyons och in i handbollssambandet och en dag så
brukte jeg som jeg var tog på håndbollet at arbeidsgiveren og jeg, vi var samt rom at jeg var ganske lykkes for at de bare får at gjøre at jeg har fotlet tog og jeg spurte så Christian Johansen som var formar i HSF om han ikke kunne finne meg et arbeid i HSF om jeg ikke kunne slippe en arbeid her og säga att det skulle sitta för att få sponsorer av fucka verksamhet och lugga mig ständigt så vi tror att jag fick ett halvt år arbete här och det blev så nog så kött fullt år arbete och han på samma att jag får för att ta till som firma så igen från en halv månad för att sitta vi nu är det 2,5 men det som sagt man har redan några uppgifter då och jag har alltid vetat att handbollen har gått att göra kan låt nu det var ett visst landslags överskämme och till det som jag brukar mest använda tog till det vi har på samma. Och är det något som man kan halta? Är det något som är borde dikt vi landslag nu? Alltså är halt att då har suttit här att utrotteren och frutjärvisen som har hällt djävul förska samfällan och förskående bötnen och ja, samfällan som har hällt otroliga näck. Vi suttit här att utländarna är ju i handbollte och nu i fotbollte i eisne gärna några otroliga gårdsligt, det är vi till enda spöla. Och vi vet eisne att fyra kvön uckare, för kvön handbollsspelare i förrjun och kvön fotbollsspelare i förrjun är trutcher i Ryssland. Och det är inte en öjliga stor mån. Det vill säga att Lums av Ryssland i 2008 hade det varit att spalt där olympiska final. Det var näst bäst i världen i manshandboll. Hvis Ryssland kan vara nummer 2, ja, så är jag vid eisne att kunna vara med den 16 främst. Och jag har nog glömt att det samma i fotboll. Hvis Ryssland kan spela enda spel när de kvarja för så är jag färger eisen jag kunna komma här upp mot. Det som är halde manglar i färgen som helt och det är lika mycket om det är fotboll eller handboll eller skotar eller dramavärstare eller vad det är. Det är att kommunen och politikerna, kommunala politikerna och landspolitikerna kommer in och säger att vad ska vi virus med att välja till arbetet i Gerra? Vi suttit här att det ger goda mening att bötterna gängar till utsrott och gängar till frutjärvism. Och det lömmes, hvis man bara tänker Reykjavik, nu bygger vi där i havn. Hvis man tänker Reykjavik och Hafnarfjör och till kommuner som inte är här med lejer, så betalar de kvarje om bötterna och i skola och äldre upp till 4000 kronor till frutjärvism. Och tar vi tar ju till Limajal, tar sig att föräldrar kan välja att säga okej, och har badgen till fotboll, vi kör alla pengarna handa vägen, eller och har badgen till fotboll och skotar, vi kör helt om helt handa vägen och handa vägen. Samstunds är det några krav från kommunen till att kan färra pengarna, eller kan vara det brukt till, och krav, alltså, hur skulle felen leva upp till. Ja? Men det här visar är att utländska utrådda felen, handbollsfelen, fotbollsfelen, ofta är fotboll och handbollsspalter i samma fälla. Det här var upp till 28, 90 och kanske 20 fulltiga starfolk, pedagoger och starfolk, att säga att vänjar hon och att säga att varsifolk och sådana som tar sig av botten. Och matningar vi har gjort, man har hört om det tilltog i Ryssland, här har ägst ner utgång på 1811. Ja? Och kvart har mest avskan och inte tänkt att säga, men vi vet att det är att det är så läsnär att förbruk av cigaretter och av alkohol och av effekterande stoffen i Reykjavik och här omkring är femfärna lagt i det enda vi är för tutsjörn så och det samsvärar vi att det är det som kallar för frystunda korsliga, alltså pengarna som färdar till ungdomen och till felen. Och sånt felen är det hack, alltså in i Limajal samsvarande, det vill säga att pengarna ändrar i sista ändrar till felen eller ut i frutjärvism som är. Och det brukar pengarna till att ansätta folk. Ja. Och det är absolut något som vi till följande äger för att inte när det är. Så är det när vi får otroliga går omstöver här som frutjärvism är, om det är en fotbollsfälla eller en handbollsfälla eller om det är Tjaskotten eller ett långt rörelsens. Så det är allt för några som ligger i min hjärsta när och är vanliga till att jag kommer upp här för dig. För jag var kvar att öjliga en kyla gott så kan man nästan få bättre omstöver att männa. Ja, i FSF-arsen så snackar vi om fotboll, men i halvdivet över så snackar vi det om utrott och kanske om färgare nästan. Men Hattler Dagensen, vi färra till tippingarna och kanske en grund till att hon inte fyller så öjliga nej till er att spänningen för så vi får gjort han nu färgare matchen är funnen. Ebbe Strömer och hemma av att det här är i åtta en berg, trutsjär och fyra spelare, halvdivet med vita och Hen Askam, han är väl lyckas som tar här halvdivet fel av honom i det här var att det här vill kylta fram i tog. Men nu har vi, här får man att leta fram till kommande år.
Men nu är det för visst förna halvt 2 att tror i like band Anders Höjlig och Kraft Lena Thomas som sitter utan för och Trent Jensen med landa Eva Sämmer och så vad gör det? Är det synter en sån ja, vi ska man svär det till att typ om annan det att ha på nog är favoriter som förra mästaren men jag ska gemma vik nästa man blir förra mästaren. Ja, jag har rätt när jag luktar det David blir förra mästare så nu får jag ta blir förra mästare också i fjärde omfärre och att det tror jag det sträcker. Och faktiskt är det vi spalt rummet vi alla tror jag det snar men i allt blir alltid anlagd tror jag att man tar på tur i sjön va man sätter sig spelarna sin tre och spelar sin mer ordinarie och såna va är vant att ta på vinner mot Jupp Ström är vant till att här för Legacy efter att få sig rekordna som i hus 60 över 2023 då så det har där möjlighet till och är vant att vinna mot Jupp Ström men visst där inte går upp gå under seriöst så är Jupp Ström resten för fotbollslig så Men du tippar 2 Ja, det gör jag. NSOI, Nolkjær Vester. NSOI, Strøys, Fyre Blåa, nummer 2. Och om tjena är snäll av vuxen, tjattan för sig och ges nu bra på plås någon. Och så är det Nolkjær Vester. Tjattar Strøys, förlöv någon. Ett steg mer än AB-lötene. Ja, alltså jag har alltid att det är rumliga grejt ett tal. Och jag skulle inte undra mig om det blev mer än 4-0. Oha, det var en herredomer. Ja, NSOI vinner hemma av att det är mot Nolkjær Vester. KOI mot AB. Jag är inte öjligtla, men nu är det så hemma att det är framvis nummer 2. Det är nog inte den helt största skandalen som har blivit nummer 2, men det är öjliga längt upp till toppen. Men vad säger du om vad jag gör? Jag ser en grej hemma, säger jag. Det är som så i Kivu. Jag har alltid ofta man ser mot enda av kappingen att det är stärskare linje att begynna att vinna rymliga grejt av hemma och det är man till Estadgerias för nu. Ja, grejt ett. Alltså det är Wuchinger mot upp 6 till en av de topp 5 dysterna vi har innan den topp 5 uppgärden. Wuchinger, om jag vill sagt att jag skulle vinna för att kunna hänga i strunen om över Europa League och så är det på 6-3. Tar jag det som en lönkärslev av spalt för att han har vunnit Stepakabitchen att det var där i Europa, men det har jag kört med att han har vunnit så gärna. Ja, alltså på 6-3 till Lyser att han har hur man väl spelar fotboll. Och övrigt Lyser av Wuchinger att han har hur mycket källar väl. Och därför är det väl att jag avspeklas det här. En jävlar är nog så, kan man säga, nog så upplagt att säga. Så jag ser jag lägger men besexter kan sig själv vinna. Och så är det den sista sin Soringar mot Skala Strujum satta plåser vill det också sagt. Ja, att det är en torfer dyster men ja, jag vant i jag lägger 0-0 säkert. 0-0, oha, det var inte näck malet till dyster någon. Fint, hade det en sen vi för att tacka dig för att du var vid här i FSF först någon och till er alltså till 24 omfär alla dyster vid det sådana den klockan 3 här är alltså Ebeströmer HP, NSOI 0-7 Väster, KOI AP, Wuchinger mot B6-sidde och så Soringar mot Skala. Hallå, tack för att du var gästen här. Jo, tack så mycket. Vi vill att det kommande omfär.